فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ الله. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، حياكم الله. ليوليو ستودنتن نبت يا ترفده فاكسيس نين ريكتيغا ليوليو ستودنتن إن شاء الله دكاكا كومي فليرا سنهارا سم ستوديرا نوستانس دون كالاس انتين. Vi skojar lite att Simon kanske kommer kallas Dubai-studenten, för nu har han studerat i Dubai. Älskade syskon, välkomna. Hayyakumullah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Älskade bröder och systrar där ute, hoppas alla har haft en fin helg. Helgen är klar nu. Nu börjar veckan. Skola, jobb. Hoppas att allting går bra för allihopa med skola, med jobb, med iman, med bönen. Med praktiserandet av sin religion, med hälsan, med familjen, med ens relation med Allah. Allahumma amin. Älskade syskon, disclaimer här. En disclaimer, jag säger innan lektionen. Den här lektionen, vi har kommit nu. Hit. Kapitlet om menstruation. Okej? Okay? Så nu kanske någon kille där inne tänker, Musa, varför sa du inte från början att det handlar om det? Nu jag har väntat och kalas och jag ska faktiskt det. Men det är viktigt för dig också, även om du är en kille, att lyssna. För att du kanske är gift, du kanske har en syster, du kanske har någon som undrar och frågar och har funderingar kring de här frågorna. Och det här är ett av de svåraste ämnena. För killar i alla fall. Att gå in i det här med inte bara mens, alltså så här, ämnen som har med blödningar att göra. Och därför säger jag redan nu, vi kommer gå igenom 1, 2, 3 sidor bi'idnillah. Enkla sidor, inshallah. Kortfattat. Ni som vill veta mer om menstruation och det ena, och jag har någon annan blödning, vad ska jag göra om det händer så här, och är det här mens, inte mens, sånt här får ni ta med tjejer, med kunniga tjejer. Kanske någon undrar, men vadå? Vart ska jag skriva till dem? Det finns ju, ni ser vår syster till exempel, Khadija Umm Abdillah, hon har öppnat sitt konto på Instagram, alltså den är öppen nu. Och ni kan följa henne, jag råder er, följ henne och dra nytta därifrån. Och ni som är tjejer speciellt, ställ era tjejfrågor som har med just de här grejerna. Ni kan kanske ställa det till henne, och om inte hon kan svara, åtminstone hon kan referera er till bra böcker i ämnet och så vidare. Hänger ni med, älskade syskon? Och ha tålamod. Vissa har sagt, de svarar inte alltid. Alltså ibland, folk har upptagen, folk har barn också och massa saker att göra. Men ta det inte med mig i alla fall. Skicka inte massa jättelånga och fett svåra djupa frågor om, jag hade en blödning, det såg ut som mens, men det var inte mens, men jag trodde det var mens för att jag brukar. Nej, inte med mig. Okej, okay, älskade syskon? Är vi överens? Och tack för ert fina beteende alltid här. Alltså, när jag går in i TikTok, där det man har verkligen oss. TikTok, det visar en del av verkligheten. Sheikhen säger här, hejd, menstruation och nifas, efterfödelseblödning. Jag tror jag tar det nästa gång, efterfödelseblödning. Här är ni som är på Clubhouse. Här kan man lyssna helt enkelt på Clubhouse också, för att jag kommer inte visa någonting med händerna. Det är ingenting som behöver visas här, det är bara att lyssna inshallah och dra nytta. Sheikhen säger, el-hayd. El-hayd på arabiska är menstruation, är naturligt blod som efter puberteten rinner från kvinnans livmoder med jämna mellanrum. Yani, tjejer generellt vet vad mens är för någonting. Och om ni inte alltid vet det, kanske någon är ung eller något, det är bra om du har någon stor syster eller någon som är inne i det här, fråga faktiskt. För det här angår folk där ute, tjejerna där ute. Hänger ni med? Och i vår religion, det finns inget att skämmas för. Tänk en person som skäms och inte vågar fråga. Och kanske får mens och sen ber med mens fast man inte får göra det och så vidare. Hänger ni med? Så just de här frågorna, utlösning, mens och sånt, det är viktigt att vi vet. Domar och regler kring det. Tamam. Ja. Han pratar lite här i alla fall om mens. Han säger här till exempel, Allah skapade livmodern för att ta emot befruktade ägg, och varje månad tillhandahålls en viss mängd blod för att livnära det. Då inget befruktat ägg når livmodern stöts dess slimhinna bort och orsakar menstruationsblödning. Om kvinnan blir gravid blir hinnan kvar och utvecklas ytterligare, och menstruationen upphör under graviditeten. Som en
Som en eftergift till kvinnan med hänsyn till hennes tillstånd har Allah fastställt vissa regler i samband med menstruation. Menstruationen pågår vanligen 6 eller 7 dagar med viss variation från kvinna till kvinna. De flesta kvinnor menstruerar ett bestämt antal dagar varje månad, men antalet dagar kan variera och perioden kan infalla lite tidigare och lite senare. Som ni ser, lite tidigare, lite senare, perioderna kan variera, dagarna kan variera. Då en kvinna ser menstruationsblod ska hon betrakta sig själv som menstruerande. Vi tar om det. Då en kvinna ser menstruationsblod ska hon betrakta sig själv som menstruerande, och då den upphör ska hon betrakta sig själv som ren. Det är den mest korrekta åsikten i frågan. Jag brukar inte gilla sig. Den mest korrekta åsikten i frågan. Men han har sagt så, sheikhen här. Så som sheikh Ibn han nämner här, så som sheikh Mohammed bin Salih al-Uthaymin har klargjort i sin bok Natural Bleeding of Women. Den här boken, om ni googlar kvinnans naturliga blod på Google, den här boken finns översatt till svenska. Där kan ni hitta jättemycket om mens. Kvinnans naturliga blod. Den finns även på engelska. Natural Bleeding of Women. Den finns på arabiska också. Och detta är enligt med Imam Shafis medhab, Imam Shafis rättsskola, och Ibn Taymiyyas uppfattning och stöds av Ibn Qudama i Al-Mughni. Vänta en sekund. Vad soft. Jag tänkte inte på det. Ibn Qudama Al-Mughni, det är Hanbali fiqh. En sekund, jag ska visa er Al-Mughni. Kanske någon tänker, vad är Al-Mughni? Kolla syskon. Jag ska göra så här. Förlåt, på Clubhouse. Jag ska bara berätta till dem i Clubhouse. Ni som är på Clubhouse, egentligen jag brukar inte visa grejer här, men just nu, just den här boken Sheikhen nämner, jag sitter i ett bibliotek. Den finns bakom mig, så jag vill bara visa dem. Det är ganska många volymer. Ser ni där uppe? De där lila och grön. 15 volymer. Alla ser? Det där är Al-Mughni. Förstår ni? Det är deep stuff. Alltså jättedjupt när det kommer till Hanbali fiqh. Så ni kunde se den. Det är det han refererar till, Ibn Qudama, det är sheikhen som har skrivit den, i Al-Mughni. Och det är ganska grymt att se, för ibland när man hör sig att sheikhen har nämnt en bok, och så kanske man ibland tänker, man vet inte, är det en bok, är det ett häfte, är det två, vad är det för något? Det är sådär mycket. Och därför det roliga är ibland okunniga, alltså såhär nybörjare som debatterar på nätet, förlåt, jag måste bara nämna det här, för det är sorgligt, och det är inte bra att det är så, men ibland när de debatterar på nätet så här, du märker han har varit muslim ganska kort tid, eller han är ganska nypraktiserande, eller han har inte studerat mycket islam. Sen han säger, Ibn Qudama nämner Al-Mughni, och den nämner där, och kolla han copy-paste, bror. Han har inte läst Al-Mughni, syskon. Tror ni han har läst 15 volymer? Nej, han har inte gjort det. Förstår ni? Han har inte läst det. Men folk kan tro sig, wow, han nämnde Mughni, han nämnde den, han nämnde Sharhit, någon förklaring dit, han nämnde si. Han är kunnig. Nej, han har inte läst. Han har copy-pastat från nätet. Tänk om jag låter fett grym. Och alhamdulillah, jag läste av Ibn Qudama Al-Mughni. Nej, jag har inte alls gjort. Jag läste härifrån. Här läste jag ifrån. Det finns många som bluffar och man tror de är fett kunniga. De sitter och lurar folk. Här läste jag att Ibn Qudama nämner det här i Al-Mughni. Från den andra sheikhen. Hänger ni med, älskade syskon? Så man ska vara försiktiga. Men ibland, du vet, man brukar säga att i de blindas land är den enögde kung. För han har ett öga han kan se med. De andra är blinda, så han får vara kung. Och det är samma sak. Någon kommer på Facebook. Ibn Qudama säger Al-Mughni. Och den säger Istidqar. Och den säger där. Och den säger där. Och den här förklarar här. Och Ibn Abdelbar. Och Imam Malik. Och min chef. Blablabla. Han bara pepprar grejer. Han har inte läst en jack av det där. Han har läst någon pdf. Som kanske någon har sammanfattat de här grejerna i. Förlåt. Vi fortsätter. Jag kände bara för att nämna det snabbt. Om blodets färg. Kvinnans naturliga blod. Vad sa jag då? Naturliga blod av kvinnan kanske. Om blodets färg är gulaktigt eller har en gyttig nyans. Det är därför jag sa det här, allt det här ska tas med tjejer. Mellan gult och svart. En kille som sitter och tänker, han vet kanske inte. Vi vet inte exakt vad är det här. Tjejer, de är kunnigare i det här. Gult och svart och uppträder under menstruationen eller i anslutning till den innan reningen ska det hanteras som menstruationsblod. Jag läser om det. Om blodets färg är gulaktigt eller har en gyttig nyans mellan gult och svart och uppträder under menstruationen eller i anslutning till den innan reningen ska den hanteras som menstruationsblod. Om det däremot framträder efter att det normala färgade menstruationsblodet helt har upphört, ska detta inte betraktas som menstruation.
Jag läser om det. Allahumma amin. Kolla. Om det däremot skulle framträda efter det normala färgade menstruationsblodet helt har upphört, ska detta inte betraktas som menstruation. Och Mattias sa, vi brukade inte betrakta det gulaktiga eller gyttjefärgade blodflödet efter menstruationens upphörande som någonting särskilt. Jag läser om det. Vi brukade inte betrakta det gulaktiga eller gyttjefärgade flödet efter menstruationens upphörande som någonting särskilt. Och den här hadisen finns i Abu Dawud. Sunan Abu Dawud. Han tog upp nifas också. Vi kan köra på den. Nifas. Ingen fara. En nifas är efterfödelseblödning. Följande reglerna kring nifas. Och han nämner bara två. Det finns ingen minimigräns för hur kort blödning kan vara. Men normalt är den inte längre än 40 dagar. Nu har han pratat om nifas. De flesta regler för nifas är de samma som för menstruation. Så, samma som för menstruation. Det är ingen frågestund. Du kanske märker att vi sitter här och föreläser och har lektion och sånt. Hänger ni med eller? Det är nu jag vill prata. Vi kommer gå in på kapitlet. Sådant som är förbjudet för en kvinna med menstruation eller efterfödelseblödning. Som sagt, jag sa till er. Gällande så här, olika blödningar. Kolla allt det här med tjejerna. Och speciellt ni kan kolla med det kontot. Hon har öppet konto också. Alhamdulillah. Nu till det som folk undrar mest över. Vad får man göra om man har mens? Vad får man inte göra? Kom ihåg. I fiqh. Det finns i vissa frågor delade åsikter. Och det vet ni. Och det jag nämner och upprepar det hela tiden. Så att ingen sitter och kokar hemma och blir jättearg. Och säger med dina studenter. Han lurar folk. Som någon tyckte en gång. Det är fiqh-fråga. Vadå lurar folk? Förstår ni? Det är lärda som gäller en medhab. Tusentals lärda som kanske har den åsikten. Så alla måste, vi måste alla, när det kommer till fiqh, vara lite lugna. Kontot, jag följer ett av kontorna så där blev det lätt att komma ihåg. Kolla på de jag följer, hon heter Khadija, Abdillah. Hon har också studerat i Medina i flera år. Det är nästan som Medina-studenten fast typ tjejversion. Sen finns Dawud al-Habashiya, hon har stängt konto. Men testa skicka dit också. Tayyib. Nummer ett. Det är ingen stress att alla är med. Nummer ett som hon inte får göra om hon har menstruation eller efterfödelseblödning är salat. Sluta skriva snälla vad du målar i kyrk. Det är inte kyrk. Sluta hålla på. Och det, varför pratar ni ens om det nu? I liven. Det är inte frågestund. Ett, salat. Profeten sallallahu alaihi wasallam sa, när menstruationen börjar, avstå då från bön. Avstå från vad? Bön. Om någon fortsätter skriva annat som inte har med lektionen att göra, jag kommer behöva blocka. Och sen tyvärr kommer du missa jättemycket nytta. Det är en hel bok vi går igenom och alla lektioner och allt vi sprider kommer du missa om du fortsätter skriva. Och det är tråkigt för dig, tänker jag. Så det första är bönen. Hadisen i Bukhari nämner, när menstruationen börjar, avstå då från bön. Ett. Klart och tydligt. Så när en tjej har sin period, mens, då ber hon inte. Hon får inte be. Klart och tydligt. Det är när mensen är över och hon har gjort en ghusl. Hon har renat sig med större rituell, från det större rituell, hon har renat sig med det större rituella badet. Hon har gjort en ghusl, då kan hon börja be igen. Det är det första, salat. Och jag tror att de flesta ärligt känner till det. Tjejer som har sin period, sin menstruation, vet att de brukar inte be då. Och behöver inte heller, alhamdulillah, lättnad från Allah. Vilken lättnad, vilken religion, Allahu Akbar. Hon behöver inte ta om dem. Det skulle kanske vara jobbigt för henne att ta om och ta om. Allah vet att du kanske inte orkar komma ta om. Att det är jobbigt för dig. Så Allah lät dig att du behöver inte ta om bönerna sen. Alhamdulillah, säg la ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Var glad att yani, du är muslim. Säg alhamdulillah. Två. Tawaf runt Kaaba. Profeten sallallahu alaihi wasallam sa i en hadis i Bukhari. Sheikh nämner här. Gör allt som en haji pilgrim gör. Men gör inte tawaf runt helgedomen förrän ni är renade. Om de som är mens. Gör allting så haji. Förutom tawaf. Gör inte det förrän ni är renade. Vad är tawaf? Kanske någon är ny här och tänker, vad är tawaf för något Musa? Tawaf är det här som ni har sett kanske på en bild eller på video. När folk går runt Kaaba i sju varv.
Det värsta grejen, värsta känslan att göra tawaf. Det är omöjligt att förklara till någon annan hur det känns att göra tawaf runt Kaaba. Man måste vara där framför Kaaba. Alltså man måste känna känslan. Subhanallah. Tre. Fastan. Jag vill bara säga det här om Umrah. Det var så himla vackert. För att jag tog mycket ungdomar från orten. Tensta, Rinkeby, de här ställena. Och det grymma är. Kanske du vet när man var i orten. Det var kaos. Och sen när vi åker dit, du ser de ber alla böner i moskén och allt. De ber sunna böner, extra böner, ber nattbönen. Kommer på natten, jag sitter ibland i moskén satt på natten. Ingen är där, det är utanför min schedule med gruppen. Jag kanske går dit mitt i natten, den sista tredje av natten. Jag sitter, jag ser i smyg, jag ser ungdomar komma från gruppen, gå in dit. De vill göra grejer i moskén. Wallah, det finaste för hjärtat att se. Du ser, de går en extra umra, en till umra. När man är i Mekka, man kan åka ut en bit och göra en till umra. De är umra för sin mormor, någon moster, någon mormor, någon där. Alla ungdomarna som jag var med, de gjorde 4-5 umra kanske. Ja Allah. Tre. Fastan. Aisha radiallahu anha sa, då vi under profetens livstid, yani, kana yusibuna, under, det här är under profetens livstid. Då vi menstruerade, befalldes vi att ta igen de dagar av Ramadan som vi inte fastade. Men vi befalldes inte att ta igen bönen. Och hadisen finns i Bukhari. Yani, när vi fastade. När vi hade mens, vi fastade inte. Man får inte fasta. Men man tar igen de dagarna. Man tar igen de dagarna. Glöm frågor om umra. Jag har ingen umra. Khalas. Inga mer frågor om umra. Vi hade åldersgräns på 16 med föräldrars medgivande. Nu har vi ingenting. 16 om du kommer själv. Om du ska komma med familj, det spelar ingen roll om du är 14-13. El-Muhim, jag har ingen umra. Finns, behövs inte fråga mer. Det är sorgligt. Subhanallah. Må Allah hjälpa oss. Wallahi. Det är fint. Jag är så lycklig. Subhanallah. Tre, fastan. Okej? Okay? Att vi fastar. Tre, att man inte får fasta för den som har mens. Hon tar igen de dagarna. Till skillnad från bönen. Det fjärde är. Att sitta i moskén. Eller på den plats där idbönen förrättas. Vilket stöds av den här hadisen, hadis i Bukhari och Muslim, hadis 89 Bukhari och Muslim. De ogifta jungfruna, de mogna kvinnorna och de menstruerande ska alla gå ut, alltså där till idbönen, men de menstruerade kvinnorna ska hålla sig borta ifrån böneplatsen, musalla, där de ber. Hänger ni med? De ska gå ut till id, men inte vara i böneplatsen. Jag har en fråga till er nu. Alla de här grejerna jag har nämnt, känner ni igen dem? Ni som är tjejer här inne, känner ni igen det här? Att när jag har min mens, jag får inte be eller fasta. Jag tar igen fasta dagarna. Och jag ska inte sitta i moskén. Och jag, känner ni igen det här? Eller är det fett nytt? Helt nytt? Tumme upp. Jag är inte klar. Det kommer några till grejer. Sen ska jag bara fastna här lite och berätta om moské. Vad gäller böner... Sån här, ibland i Sverige det finns ställen som nu, jag sitter i Andalus kunskapscenter. Det här är ingen moské. Vissa ber här ibland, men det är inte en moské. Så om du har din menstruation och vill komma på föreläsning här, det är helt okej. Okay. För någon kanske tänker, jag vill inte gå på föreläsning för det är moské. Det här är ingen moské. Och det finns andra ställen som de hyr, som de kanske ber i, men det är inte heller en riktig moské. Men dock skulle jag kanske avråda från att man kanske gör det. Förstår ni? Ja, det är välkänt i de olika rättsskolorna att man, kvinnor med mens inte sitter i moskén. Inte ber och inte fast, inte sitter i moskén. Naam. Men nu vet ni det. Men låt oss säga att någon vill gå på en föreläsning. Det är inte ens en moské. Men de ber där ibland eller liknande muslimer. Det är ingen fara. Och jag är på åsikten till att de här, jag följer att de här många bönelokalerna i Sverige inte heller räknas som moskéer. Som riktiga moskéer som tar moskéernas dom. Fem. Att ha intimt umgänge. Om du är gift och har din mens så får du inte ha samlag med din man. Och det här nämns i här. Det är surat al-Baqara. Och de frågar dig om i betydelsen om, och de frågar dig om kvinnans månadsblödning. Säg, det här är ett ömtåligt och smärtsamt tillstånd. Håll er borta från kvinnorna under deras period och kom inte nära dem förrän de är rena. Alltså när de har rena från menstruation och efter de har gjort ghusl. Men när de har renat sig, ta dem då till er så som Allah har befallt er. Det är i surat al-Baqara. Det här är i Koranen. I moskén. I musalla där folk ber.
Där folk, bön, alltså det är moské med bön. Det är så en moské är egentligen. Att som vi ser ibland moské, sen finns en affär där och liknande, då det kanske inte är en riktig moské. Förstår ni? Man får inte sälja ju, man får inte göra business i moskén. Så då kanske inte den delen räknas ens till moskén, förstår ni? Tamam? Ni som är gifta, ingen samlag. Men det tror jag många känner till. Men om ni inte gjorde det, ingen fara. Och det här är nu samlag. Att de har ligger med varandra, alltså samlag. Ni förstår vad det är. Resten, du som är gift, andra saker som har med intimitet att göra är okej. Det kan ni göra. Det är inte så att när någon har mens, jag får inte vara nära min fru. Nej, du får göra typ i princip nästan vad som helst. Ni kan göra vad som helst tillsammans. I princip nästan allt. Men inte komma nära könet. Förstår ni? För hon har sin menstruation. Jag ska ändå göra det klart och tydligt. För att folk kanske är, någon kanske faktiskt inte har lärt sig. Kanske någon tänker, och det är viktigt. Kanske någon tycker jag skämmigt att säga, men det är viktigt. Det är, wallahi, det är viktigt. Kanske någon tänker, ah, man får inte ha samlag för hon har sin mens. Men kan man ha samlag då i, alltså i andra hålet, förstår ni, anus. Det här är förbjudet i religionen. Med mens, utan mens också, båda två. Det finns hadiser om det. Vi får inte ha samlag i analen, yani, förstår ni. Det är förbjudet i islam. Kanske någon tänker, förstår ni varför det är viktigt? För att kanske någon tänker, okej, jag ska hålla mig borta där, men jag har det i andra hålet istället. Nej, man får inte. Och under mens får man inte ha heller på det vanliga stället, förstår ni, i hennes kön. Hänger ni med? Inga frågor. Och sen intimt. Men ni får göra annat. Annat intimt tillsammans, förespel och det ena och det andra och leka med varandra. Inga problem alls. Är det okej? Okay? Är det klart och tydligt? Jag vill gå vidare till nästa. Det är jätteallvarligt att ha samlag med någon som har mens. Alltså det är jätteförbjudet. Det är från Koranen direkt. Alltså det till och med det finns. Han nämner här att Imam Nawawi rahimahullah nämnt att inom Shafi-rättsskolan att den som säger, de anser att den som säger det är lugnt, du får ha samlag när hon har mens, blir kafir. Alltså förstår ni hur allvarligt det är? För att Allah förbjuder, sen kommer du säga nej, det är lugnt, du får. Så Ja Rabb, Ja Karim. Sista är recitationen av, okej, han nämner recitationen av Koranen. Recitationen av Koranen. Och där finns det delade åsikter. Och det finns väldigt, alltså Han nämner en balanserad åsikt när man kollar på båda. Och det är, som Sheikh Ibn Uthaymin har nämnt också i sin bok om mens, att det är bättre för henne att kanske hålla sig borta och inte göra det, förutom om hon är en koranlärare eller någonting där hon måste, yani, där hon måste rätta sina elever eller läsa eller liknande. I sådana fall. Sen finns det många stora lärare som sa nej, det är tillåtet. Och då pratar vi om att recitera, inte hålla mushaf. Mushaf, nej, hon får inte hålla koranen. Det här är mushaf. Som en junub. En som är junub, han som måste gå och göra ghusl, han får inte hålla heller mushaf. Han måste gå och göra ghusl först. Förstår ni? Det är Koran. Mushaf. Hänger ni med? Så nu pratar vi om recitationen. Hänger ni med? Och de, det finns, jag är ärlig, när jag läste de som tillåter, jag tycker att de har mest rätt. Den som har menstruation, att hon faktiskt får recitera Koranen. Jag kände att de hade mest rätt, om jag ska vara ärlig. Vad säger han? Han sa, det var någonting jag ville ta upp i det här. Han säger just gällande dhikr, så är det helt okej. Göra dhikr, subhanallah, alhamdulillah, Allahu akbar, la ilaha illa hawla wala quwwata illa billah, la ilaha illallah. Det där, det är helt okej. Sen det var någonting. Just det, jag fick en fråga på TikTok. Om man har mens, får man lyssna på Koranen? Någon kanske tycker, ni, det räcker med era frågor och lyssna. Vad är det för det? Kolla, det är en legitim fråga. Jag svär, det är en jätte, jag lovar er, det är en jätte, jag förstår att någon frågar sånt. Det är inte alls konstigt. Hon har lärt sig, hon får inte röra mushaf om hon har mens. Och hon får inte recitera. Hur är det då man lyssnar? Lyssna okej. Det har ingen med domen med det här att göra. För domen här går tillbaka till en hadis om att vara junub. Om att vara ett mindre, skriv ingenting, snälla syskon. Skriv inte.
Och absolut inte så där heller. Det där är inte bra att göra. För att när jag lär ut någonting, att någon helt plötsligt, ja men det finns en sheikh som ser någonting annat. Jag har sagt från början. Från början sa jag. I de här sakerna, vissa av de här sakerna finns olika åsikter. Hänger ni med? Resten av era frågor, ni kan ta det med, så här tjejfrågor, ni kan ta det med om Abdillah eller om Dawood, inshallah. Så beroende på vad de följer, de kommer lära ut därifrån. Och in the end of the day, det är en fiqh-fråga. In the end of the day. Det är inte så här att du är muslim eller inte muslim. Förstår ni vad jag säger? Hänger ni med? Så det var det sista han nämnde här.